Han kallades Europas vackraste prins och hade Tullgarn som lustslott. Många gånger planerade han att gifta sig, men något bröllop blev det aldrig. Mycket av slottets inredningar kom till under 1800-talets slut, Gustav V:s och drottning Victorias tid. Idag disponeras slottet av kungafamiljen. Och här finns en skattkista med troféer. Kistan öppnar du med ett lösenord som du får fram genom att svara på frågor. Vad för sorts träd leder fram till slottet? Från vilket företag beställdes tullgarnsservisen? Är kakelplattorna gjorda av bränd lera och lasyr? Och vad varnas det för här? Svara på frågor och spela hem en trofé. Ledtrådar i den här filmen hjälper dig att svara rätt. Välkommen till Tullgarns slott.